Han är rippen med flippen, han hör hemma på soptippen. För när han mixas i beatsen så är han med autoklippen. Och när han slår på trap-riten så är han bara överdriven. Han kör en basta så han har ju inte drippen med whippen. Du och jag skulle vara som Jim och Nils, ej, men du pluggar till ingenjör så det kommer i ske, nej. Jag trodde du föredrog musik, inte elgrej. Sluta ljug för andra och dig själv, bara ge dig. Rippen han kan göra beats, rippen han kan dricka sprit. Men ibland går det inte bra för rippen drack för mycket sprit. Tro mig, det är inte med flit, kommer säger spela musik. Mannen kommer med sitt vatten och drick. Men tillbaka till ämnet, vem är DJ som Gollum? Lägger snitten från serum, bitet hörs ända till er rum. Men tillbaka till ämnet, vem är DJ som Gollum? Lägger snitten från serum, bitet hörs ända till er rum. Ayo, ayo, det finns ingen paus när rippen spelar sina beats in the fucking house. Ayo, ayo, det finns ingen paus när rippen spelar beats in the fucking house. Kommersan är här igen för att dissa dig, ey, ey. Du har cave cred men inte alls om mig, ey, ey. Jag var i gruvan innan du ens var en grej, ey, ey. För mig är du vikarien som pensionerar sig, ey, ey. Han är rippen med flippen, han klipper väggen med pitten. Och när vi lägger denna dissen, han blir riven i mitten. Vi skriver dissar till rippen som träffar mitten i pricken. Så ni vet rippen vill avliden, bli i strupen med kniven. Va? Det är väl att gå lite långt, eller? Diss track? Ja, men alltså, vi ska inte döda han. Ja, men det är diss track. Ja, men vi ska ju dissa han, inte döda han. Ja, så wait the fuck. What the fuck? Diss track? One, two, three, four. This to you, straight out of the blue. They really have reset, no fuck you. FAK, right here to slay. When I'm done with you, I'll be here to stay. I think you're gonna get away that easy. My boss cold, they be straight up freezing. I'll tell you rippin to take it easy. But really dog, this is too damn easy. Hard to diss you, but the things that you do. But everyone's sucking your music. Me too, not tell the Lord what you have done. You fucked the bitch and now you run. Went to Ume to get away. But I hope this will find its way. Back to you, to do its work. This was FAK, you and the dirt. Jag vill käka äpplen varje jävla dag. Fan vad jag älskar äpplen, de smakar så jävla bra. Jag vill bara käka äpplen så ofta som fucking möjligt. Varje form som det finns, ge mig det jag vill ha det. Pajer och kräm, nocco sours eller bara originalet. Minst en om dagen för ni vet vad de säger. Va? Det är diss track. Diss track? Ja, diss track. Vad håller du på? Va? Jag trodde att det var äppelåten. Diss track. Men vad fan, det kan ju säga det innan jag började recorda det jävla puckon. Diss track, Vixte. Det var underförstått. Ja. Kör, diss track. Äpplen suger fan för de kan vara sura. Och när de är sur då blir jag sur bram. De är även typ 10% man inte ens kan äta. Så fuck äpplen och fuck min doktor, den jäveln bara suger. Vixte. Va? Rippen, vi ska dissa rippen. Men va? Rippen. Vad fan ska jag dissa om han? Det är väl ditt val. Har ni någonting att komma med ens? Alltså, och så kommer ni hit och... Va? Nej! Varför ska jag dissa rippen? Har du inte läst våra scripts? Vi har ju fan skickat ut det. Va, inte fan kollar jag min mail? Men det är väl ditt problem. Men alltså, my god. Ring mig innan jag börjar recorda. Kom på någonting spontant bara. IP för fan, jag är glad så fan att du har flyttat. För nu kan jag slippa komma på dina jävla fester. Bara för att lyssna på humöret. När vi krökar hade jag gjort det. Så hade dina gäster nog bara tagit bort dig. För det är så jävla tråkigt på dina fester, de suger fan. Ah, det där var allt jag hade att komma med. Bara sådär då. Ja, helt okej, det fungerar. Det är bra.